Gewoon bril opzetten. Oh, wacht, dat heb je al. Veiligheidsbril heb je nodig. Dat is nog een appel eten, Robert. Je hebt zo'n emmer vol. Ja. Dan eet hij die appel vol. Ja, zie je toch? Hier, neem ik hem zo op de mond. Weg appels. Nu deze nog. Ja, rustig, we zijn er nog niet. Ik doe er wel in. Hier. Ja, doe daar maar even je appels in. Ja. Super mooi. Gaan jullie appelmoes maken ofzo? Ja. Nee, we gaan oliebollen van deze maken. Ja. Ik krijg eens opstaan in die kant. Ja. Hoe perst die dan? En er moet nog zo'n bak in. Zo'n bak. Ondertussen ben ik boontjes aan het snijden. Deze wel. Niet veel te veel. Dan moet je even die witte stoel pakken uit de speelkamer misschien. Die heeft weer geen zwakken zitting. Daar staan courgettes te drogen. Ben doen dan, Peter? Nou, ik ben appels aan het wassen. Aha. En daarna gaan we het in het monster doen. Ja. Die eten appels op, serieus. Willen jullie dat zien? Ja hoor. Oh, Peter, dat gaat het niet worden. Laat maar even een broer doen. Ik ben een broer, dus. Zet neer, Thijs. Zo. Ach, toe. Kijk. Niet zo ver, of niet? Kijk. Thijs, die staat ervoor. Kijk. Het houtje mist. Oeh, die eet de appels gewoon op. Zagen jullie dat? Ja. Wacht, ik ook eens doen. Ja, even zorgen dat je een beetje een schone appel hebt. Oh. Waarom is moesten de klokhuizen er ook uit? Nee. Oh. Ik kan hem terug even eruit dippen. Nee, wil je hem nou even met z'n drieën vasthouden? Ja. Voor mij was het al lastig. Nee, ik ga aan de onderkant proberen te... Nee, het frame. Ik ga aan de andere kant. Mag ik niet weer?
Spannend. Theodorus Goort. Appelsu. Nee, appel. Sap. Dat was het. Ja, je begint te lopen. Ja. Ja, ook. Maar komt ook daarna weer aan de trutten. Is alleen. Voordat ik niks aan die stok heb zo. Zie je dat? Ja. We hebben ook nog kapla. Wat we eventueel kunnen gebruiken. Ja, we moeten wel wat tussen in. Ja, ja, ja! Zo. Ja. Yes! Het werkt. Vingers ertussen. Ja, even kijken naar een blokje hout, want dat gaat het niet worden zo. Oh, dat is ook een idee. Ja. Ja, zo doen. Daarvoor zijn ook niet. We moeten er nog even een mooi systeempje voor maken, denk ik. Ja, dat is die bak niet. Dat was een nieuwe bed. Goed idee, Thijs. Ja. Ik ga nog wel heel water hebben. Het wordt nog steeds donker hoor. Ik zie dat werkt niet zo. Ik denk wel nog genoeg aan een emmertje. Maar... Ja, want van de rest, van de pulp, zeg maar, daar kunnen we dan cider van maken, toch? Ja, dat kan. Je kunt niet goed. Ja, het lijkt er wel op. Oh, niet mee. Als jij het zo donker hebt, dan is het niet goed. Maar zo groen. Nu snap ik hoe dat werkt. Even je vingers. Dat zie je namelijk. Volgens mij hadden we het nog niet gezegd, maar deze pers en de molen, die hebben we gedoneerd gekregen. Hè? Echt super, super fijn. Dus hartelijk, hartelijk dank. Voor degene die dat heeft gesponsord. Nou, kan dit water weg? Maar even staan. Ja. Goed zo, Thijs. Zo een beetje zo. Lukt het nog? Ja. Beetje een beetje, maar goed. We komen er wel. Nou, het was fijn. Bedankt voor alles. Dan zijn we nog vergeten de rotte erbij te halen. Nou.
Doei doei! Wij zitten in het ziekenhuis in Ikge. Robert zijn tanden worden er eindelijk uitgehaald. Ik heb er wel vaker over gedeeld. Robert heeft een aandoening aan zijn tanden, waardoor hij te weinig mineralen heeft. Dus een hele slechte tanden. Er worden er vandaag 3 operatief verwijderd, waardoor hij dus onder narcose moet. Dus hij heeft sinds gisteravond niks meer gegeten en vanochtend alleen wat water gedronken. En laat je pleisters eens zien. Hij heeft 2 pleisters op zijn handen voor straks infuus. We hadden de afspraak om 9:15. Inmiddels is het al bijna 11:00. Dus we worden getest. Hè? Ja. Dus we zullen zien hoe lang het duurt. Geen idee. Och så sätter man sömnsprutan och sen tytt så ger man sömnmedel. Vill du prova? Ja. Och då, jo. Och då åker sömnet tjung rakt in i din kropp och då bara så somnar du direkt. Då går det till. Men jag tänker att jag tar bort dem. Du har haft dem, du känner ingenting på händerna nu eller? Vill du eller ska jag göra det? Det får jag. Ja, det gör det. Snabbt och lätt. Tjo! Oj! Så ska jag torka av där också. Tjo! Ska jag torka av där med. Så ska jag ta fram lite grejer. Du känner ingenting där. Nej. Det är helemaal verdoofd nu. Dat waren verdovingspleisters. Ja. Sen innan du kommer in till oss då, Egbert, så ska du få byta om. Och då ska jag bara lägga fram lite. Tills det är fast med istället. Jag tänkte att jag skulle se, du ser en tv där. Jag tänkte att jag skulle se om jag kunde få igång den så du kan titta lite på tv och så. Så gick hon upp en skort, ja. Men, ja. Så var det. Och så skulle du gå i sexan men du fick börja i femman. Ja. Ja, det gick ju bra. Nej. Eller vad tycker du? Var det inte bra? Nu är du ju så stor så nu kan jag dra åt här. Och det är bara så att jag ska se de här blåingarna lite mer. Du ser, jag har ju jättestora blåingar här. Det är ju de blodådrorna som är. Mamma kan ha lite stora också. Ja, inte så. Du ser här, du känner att jag tar här va? Ja. Mm. Hur känns det när jag tar här? Jag känner inte så mycket. Nej, precis. Bara på insidan. Ja, precis. Och då tänkte jag ju att, tror du kan knyta den an? Så, kan jag så? Först. Jättebra. Då tänkte jag att jag skulle sätta det där lilla plaströret på dig. Känns det okej? Nej. Det gör ont om man slår, men det är på insidan. Ja, men precis. På det insidan. Är på insidan. Nu ska jag sätta den här så att jag kan ta den lite snabbt. Du är ju en sån superkille. Du ska få välja något om min skattkista här sen. Och då har jag gjort lite så den skulle fylla på sig lite. Men jag tror att han har hört att sånt där stick i armen, att det inte gör så ont som han tror. Ja, men precis. Så därför. Det var nog därför, ja. Du vet vad jag ska göra nu? Nu ska jag hämta sådana som här lite. Ja. Det här är bara svatten. Sätta dit den så ska vi bara spola den så här. Kolla. Det funkar ju fint. Gör inget ont, va? Nej. Nej. Inte ont. Oj, vad duktig du är. Färdigt. Jättebra. Och det var bara lite saltvatten. Ja. Och jag tänkte... Oj, jag måste ha en leksaksuka.
Jag har faktiskt ont. Vad sa du? Jag har min hand lite. Ja, just det. Ja, men precis. Det känns lite som att den sitter fast där. Gör det ont nu? Ja. Mm. Jag ska trycka på den. Ja, det ska jag inte göra. Så. Ja, skratta. Goed. De verpleegkundige is langs geweest. Hij is omgekleed. En zometeen mag hij naar de operatiekamer. Dit is de operatiekamer? Nee, dit is niet de operatiekamer. Huh? Nee. Hij heeft een televisie helemaal voor zichzelf. En hij ligt op een kamer hier. Dus we hebben alle tijd en ruimte. Het is inmiddels 1:00. We hadden een afspraak om 9:45. Dus we houden ons een beetje bezig. Mijn nieuwe schoenen. Frågan är där. Nej. Du har inte ätit och druckit. Nej. Nej. Bra. Då ska vi köra. Och mamma hänger med. Ja. Och Annika som du har träffat här, hon är där borta på salen. Mm. Så vi ska... Ja, det gör vi, Johan. Vi ska få med den här grejen bara. Jag får hänga den på sängen här. Vi har så mycket konstiga grejer här. Kom goed, hè? Zeker. Nej, det fixar du nu. Det är bra. Nu ska vi se, du är på 12. Vet leuk, Robert. Skärmar och mojänger. Nu är det spännande, va? Sänka här lite så att du får vara med om jättemycket spännande idag, ju. Sådär du. Ska du ta med dig din lilla gosedjur här? Så hoppar du över här. Kan ta med täcket med. Jo. Har du en kudde? Kan du ha det lite hud upp här? Nu drar jag bort din säng här. Nu är det smart, känner du? Jag kan täppa. Här har vi en liten smurf till. Ja, men det är inte det. Jag har lite här. Jag känner det. Oj, du ramlar inte ur, va? Du får inte ramla av sängen, då skäller de på oss här, tror jag. Du kan lägga det rakt på rygg. Med rumpan i mitten. Så. Vad gillar du att kolla på? Jag vet inte. Nej, din egen YouTube-kanal kanske. Hej. Polly, du kanske välkommen. Kan sitta på. Ja, men absolut, vad vill du titta på? Kanske inte lönt. Jag heter Paulina, ska också vara med och hjälpa till. Knappt. Vad gillar du att titta på? Zelda som net? Ja, en Discovery Channel. Det kanske inte var. Natur eller djungel eller djur eller... Nu ska vi se hur många du ska få. Har du fått ordning på de där pumparna? Ja, jag har varit här och fixar också. Han har gjort det. Ja, ser det bra ut den där? Vi ska låta lite på den armen när vi tar blodtryck. Kollar vi dina muskler. Och så sätter vi den på det andra fingret. Nu ska du få se här. Kolla på skärmen här. Om du ser på den så kommer det snart lite. Kan du göra så här lite så kommer det snart lite streck. Ser du det? Det ser ut som du målar. Och vet du vad? Så, du är inne på stället. Hej! Ja. Spännande. Vet du vad? Om du vill se där så kan du peka den armen. Så. Jag kan hämta det. Här är den. Han har ju gjort kul att vinna en dick. Tja, hej! Glaskåpet inne. Ja, vill du? Nej. Hej, Robert. Heel circus, hè? Och allting att jag har något med dig. Att jag har dig här. Att jag är patient. Har du sett den här? Den här ska du få andas i lite nu.
Och då är det bara syrgas och det är ingenting man somnar av. Det kan lukta lite gummi men det är inget farligt. Och jag håller den lite så här bara. Det här. Eller vad tycker du? Både och. Sådär. Ja. Betta bröd. Nu så får du hålla den här själv. Robin, med den handen. Mm. Det ska jag hålla. Jag håller. Ja. Det är bra. Hur gillar du det? Hur för jag? Också fort. Ni är med det hela tiden här inne. Så väcker vi dig här på det här smala sen när det är färdigt. När man har kollat henne tänder. Det blir lite ont i handen. Det blir lite konstigt nu. Nou, ik zit in de uitslaapkamer. Robert is net wakker. Hij krijgt zometeen wat te drinken. Hij krijgt een ijsje straks. Dat is mijn hartslag. Ja, hartslag. Hij weet niet meer dat hij in slaap is gegaan. Dus, Het, wat heter de? Avengers. Eller superhjältar. Sen är det fotbollskillar. Det är nog en sån här Black Beauty, svart häst. Och så är det någon motorcykel. Och så är det någon Formel 1-bil kanske. Och där kom de där killarna. Och här är Speedway. Har du varit på Speedway någon gång? Nej. Nej. Och Barbie. Ja. Det känner du igen. Ja, men jag gillar den. Den gillar du. Minecraft. Vill du kolla på alla, eller? Det är någon speldosa också. Det där är... Är det PlayStation? Nej, det är inte PlayStation. Det är Xbox. Det är Xbox. Sånt kan du. Jaha, nu var det slut. Var det den som var favoriten? Ja, mm. Då ska vi ta den. Jag ska skriva ditt namn, tänkte jag. Men nu vet jag att du berättade ju för mig att det står ett namn på ditt sånt här band. Men att du kallas för någonting annat. Nu ska vi se vad du har ditt. Där har du. Vill je Egbert of wil je Robert op? Vilket vill du att jag ska skriva? Egbert eller Robert? Robert. Robert. Och då stavar du det R-O-B-E-R-T. Mm-hmm. Mm. Så. Och sen så ska vi ta bort det här plåstret som sitter över här. Går det bra? Mm. Mm. Och så får du ett litet nytt plåster. Det är som en stor mjuk kudde, ser du? Ska jag bara trycka lite grann där. Det är bara för att det inte ska blöda. Vill du ha kvar det här på handen eller vill du att jag ska klippa bort det? Mm. Jag kommer faktiskt med hem nu. Ja, och du kan göra så. Titta du. Då behöver jag inte klippa oss den. Nou. Hij is er klaar voor. Hij heeft 1,5 glas water gedronken. Nee, 2,5 zelfs. 2,5 glas water. Drinken in ieder geval. Mm-hmm. En nog een ijsje. En naar de wc geweest, aangekleed. Dus nu is het wachten op papa, hè? Mm-hmm. Dan gaan we naar huis. Ja. Is wel fijn. Hm? Dus we gaan naar huis. Het is inmiddels 6:30 's avonds en we gaan lekker naar huis.